Hej! Att kommunicera om hållbarhet är svårt. Det finns många fallgropar. Hur undviker man att uppfattas som greenwash och vad säger lagen? Det är lätt att känna sig osäker. Vi tänkte ge er 10 tips och insikter om saker att tänka på när du ska kommunicera om hållbarhet. Yes, det här är Anna Kohlback och mitt namn är Victoria Jakobsson och vi kommer från Studio Berget. Studio Berget verkar i mötet mellan service design, varumärkesstrategi och kommunikation och vi har fokus på den hållbara omställningen. Vi har tillsammans över 15 års erfarenhet av arbete på olika varumärkes- och kommunikationsbyråer i Stockholm och Göteborg. Och vi arbetar främst med beteendeförändring inom kommunikation. Och på så sätt så har vi hjälpt olika företag i omställningsresor. Men också arbetat med miljöorganisationer och livscykelanalysföretag. Vi tror på att den hållbara omställningen inte bara handlar om nya innovationer. Utan vi behöver ändra våra beteenden, designa om våra system. Och göra det lätt för företag att utvecklas och ställa om och samarbeta över gränserna. Exakt. Då kör vi igång helt enkelt. Nummer ett handlar ju om att ha koll eller att få koll. Och det är ju att få koll på i vilken del av ens produkt eller företag som i ens livscykel som man har störst miljöpåverkan. Det är liksom själva nyckeln till att börja kommunicera om det, att verkligen förstå det med sin produkt. Och hur gör man det? Det kan ju vara att vissa produkter påverkar i flera steg och vissa har sin absolut största påverkan i ett steg. Det kan vara i till exempel materialsteget eller i användningsfaset eller i återvinningsdelen. Och få koll på det här, det har man antingen redan eller så tar man hjälp av externa konsulter som jobbar med att ta fram såna här livscykelanalyser. Och det räcker inte bara med att ta fram en sån här analys utan det handlar om att förstå den. Och särskilt om du ska jobba med kommunikation om det här så behöver du verkligen förstå den här. Så fråga och ta hjälp till så man känner att det är tydligt för mig vad det handlar om. Först då kan du vara väldigt transparent och öppen med vad ni gör för hållbarhetsfrågorna. När man verkligen har torrt på fötterna helt enkelt. Yes. Och nummer två, alltså gör något och gör något innan ni pratar om det. Det absolut viktigaste är ju att ni verkligen förbättrar varumärket och ert företags miljöpåverkan. Och kommunicera inte innan ni har gjort någonting. Det är också viktigt att era insatser ligger väldigt nära företagets egna kärna. Så om ni jobbar med liksom glas i Småland så plantera inte i första hand träd i Amazonas. Utan vill ni uppleva som riktigt seriösa så jobbar ni med hållbarhetsfrågan närmare er produkt. Och verkligen försöker att påverka era egna utsläpp och er faktiska miljöpåverkan. Det har sett ut väldigt mycket så att hållbarhetsarbetet och liksom varumärkesarbetet har legat som två olika puckar som man har jobbat med på olika delar inom företaget. Och idag har de smartaste varumärkena mer och mer börjat jobba med att integrera de här två. Men framåt så måste det verkligen integreras helt och hållet. Och man måste verkligen jobba in det i grunden i företaget för att det ska bli och uppfattas som ett riktigt hållbart företag. Man kan ju också såklart jobba med klimatkompensation, men man ska se det mer som ett komplement i så fall och inte det enda aktiva klimatarbetet som man gör. Jobbar man med klimatkompensation så är det också viktigt att man verkligen har koll på vart pengarna läggs. Att det verkligen ger riktig effekt. Att det inte blir några andra liksom, sekundära miljöpåverkan eller effekter som är oönskade. Åtgärderna måste också vara bestående. Det kan få till så att ni inte planterar träd som till exempel huggs ner ett år senare. Och också även man kikar på de sociala värdena på platserna där åtgärderna utförs så att de inte blir negativt påverkade. Så som sagt, kika på så att det inte är, så att det är lokalt förankrat, att det är transparent och att det kontrolleras av en oberoende tredje part. Exakt. Och nummer tre då handlar det om att balansera och balansera rätt här. Och det handlar i stort om att kommunicera i samklang med insatsens storlek. För då undviker man att uppfattas som greenwash. Och greenwash, vad är det? Det är ju att man marknadsför sig själv som mer grön än vad verksamheten egentligen är, helt enkelt.
Och det är ju en stor fara med hållbarhetsarbete stort nu eftersom det är populärt med hållbarhet, så missbrukas ju detta också. Men det är också dumt att prata för lite om det hållbarhetsarbete som man gör. Och där kan man se en modell av Gustav Stenbeck, en entreprenör inom hållbara affärer. Tar fram en modell som vi ser här. Och det handlar om att man kan hamna i något som han kallar för green hush. Nämligen att man tystar ner det man pratar om. Ofta för att man är kanske osäker om man gör rätt. Men det blir ju också negativa effekter, för då visar man inte heller för andra företag vad man kan göra och inspirera och pusha utvecklingen framåt. Men pratar man då för mycket om för små insatser, då blir det ju greenwash. Pratar man om de små insatserna man gör, kanske sånt som redan är lagstadgat och sånt som du måste göra, då blir det också lite, det blir lite basic, och så det kanske man inte heller ska skryta med. Så vad det handlar om är ju att balansera det här med vad ni verkligen gör och vad ni säger att vi gör. Så att det rimmar. Så gör ni mycket, då kan ni kommunicera mycket. Och gör ni för lite, då kommunicerar inte om det helt enkelt. Men gör ni det här på rätt sätt så hamnar man ju i vad Gustav Stenbeck kallar för green cash. Nämligen när det är bra både för ditt företag och miljön. Det blir en win-win-situation. Yes, så tips nummer 4. Vad säger lagen? Lagen säger att kommunikationen måste verifieras och kvalificeras. Och det innebär då att du måste använda tydliga och entydliga påståenden som du kan styrka med intyg och dokument. För miljöpåståenden så krävs det ganska höga beviskrav nu för tiden. Om miljöpåståendet inte är tydligt och entydigt så måste det preciseras. Och den här preciseringen av miljöpåståendet måste också finnas i omedelbar närhet till själva påståendet. Det är till exempel inte tillräckligt att bara hänvisa till en hemsida eller skriva läs mer på den här sajten. Utan det måste vara precis i närhet till påståendet. Och det är för att konsumenten måste ju få hela bilden direkt. Annars så gäller påståendet precis allting i produkten och i påståendet då. Använder du till exempel ekologisk tråd i en fåtölj och fåtöljen i övrigt inte är ekologiskt liksom tillverkad, så kan du inte heller kalla fåtöljen för ekologisk, utan då blir det en vilseledande kommunikation. I princip så får du kalla din produkt för vad du vill så länge det är sant och relevant. Det måste alltså vara väldigt tydligt och väldigt korrekt det du säger. Är du luddig i formuleringen så kommer kunden att anta att det gäller alla aspekter i produkten och produktionen. Då har du väldigt mycket att bevisa. Så använd inte miljöpåståendena även om de är korrekt i sak. Till exempel då om miljöfördelen inte är så stor som påståendet ger sken av, som i det här fåtöljexemplet. En annan viktig sak när du kommunicerar är att du ska kommunicera med en normal, smart genomsnittskonsument. Och det är viktigt för att det är så den lagligheten bedöms. Den bedöms utefter hur den här genomsnittskonsumenten tolkar budskapet. Och du ska också kunna bevisa att genomsnittskonsumentets intryck av budskapet är så som du vill, som du har avsett. Det är liksom inte självklart. Så du måste ju vara supertydlig så att man inte kan missuppfatta vad som påstås då. Du kan läsa mer om marknadsföringslagen på Konsumentverkets hemsida. Det finns en superbra film där som är jätteenkel och tåls att ses flera gånger. Den är jättebra. Precis, det är ju det tåls att säga. Att det, liksom, det kan låta komplicerat, men det är ganska enkelt om du har en god vilja och sunt förnuft egentligen. Då brukar det bli rätt, helt enkelt. Nummer 5 då, alla ska med. Glöm inte det interna perspektivet. Det är väldigt viktigt, för när man pratar externt så kan det hända att man inte har förankrat sina processer internt. Och då kan man gå miste om en massa värdefull kompetens som man kan känna sig liksom bortglömd, och det kan bli att man slutar bry sig. För medarbetarna, det är ju jätteviktiga för hur man kan ändra och komma med nya designprocesser och komma vidare och innovera. Delaktiga medarbetare skapar mervärde och kunderna upplever liksom en enad front. Och det kan vara väldigt positivt för företagskulturen att jobba med ett sånt här gemensamt mål. Precis. Så hur ska hållbarhetskommunikation se ut då? Som vi nämnde förut så behöver hållbarhetskommunikationen vara helt integrerad i varumärket. Och det gäller också hur utseendet på själva kommunikationen.
Den ska ju gå i linje med ditt övriga varumärkesutseende. Just såna här gröna bilder som vi brukar kalla dem, såna generiska miljöbilder, ger oftast inte en seriös ton, och de skiljer sig ju oftast ganska mycket från era övriga bilder som ett varumärke förmedlar. Så att vill man ha en klar syn på hur varumärket kommunicerar, så ska man fortsätta använda bilder som lirar med sitt eget varumärke. Har man liksom en hållbarhetsrapport eller övrig hållbarhetskommunikation som man behöver stoppa in generiska miljöbilder, så använd bilder från er egen verksamhet eller i alla fall någon liknande verksamhet istället för att stoppa in såna här gröna bilder. Konsumentverket avråder från att använda såna här luddiga ord som grönt och hållbart och miljövänligt. För just för att de är för luddiga och svåra för konsumenten att veta vad man menar. Och lite samma kan man tänka med såna här gröna bilder, att de säger för lite om just ditt varumärke. Så att, välj istället någonting annat. Exakt. Och det här med målsättningar är ju väldigt viktiga. Och där kan man ju säga att man ska spänna bågen och vara tydlig då. Och sätta rimliga, ambitiösa, trovärdiga mål. Och de här ska ju kommuniceras på ett engagerande sätt. Och de här målen är ju hela företaget som tar fram, eller organisationen. Det är inte någonting som du som kommunikatör ska ta fram på egen hand. Men här är ju bra om man är med och samspelar där. Vad känns rimligt att säga? Och här är det viktigt att man jämför sig rätt. Man kanske inte jämför sig med den sämsta i branschen, utan att man pushar sig framåt lite grann. Och kom inte med löften som saknar färdplan eller sånt där, utan var tydlig här också. Och det finns ju redan såna här saker att förhålla sig till. Till exempel har vi Agenda 2030, där de globala målen antogs av världens ledare 2015. Och där är ju målet att bidra till en socialt, ekonomiskt och miljömässigt hållbar utveckling som ska vara uppnådda till år 2030 i världens alla länder. Och det finns mer branschnära varianter såsom färdplan 2045, där det handlar om bygg- och anläggningssektorn till exempel. Att förhålla sig till de här redan satta målen är ju både enklare och upplevs som mer seriöst. Tips nummer 8. Hitta inte på och gör inga egna märkningar. Att hitta på egna märkningar är ju lite som att hitta på sina egna gymnasiebetyg. Du säger ju själv liksom vilka kriterier du spelar efter. Och det är inte bara vanskligt, utan det är också oftast ganska dålig marknadsföring på lång sikt. Man kan ju såklart ha väldigt höga miljökrav i sina egna märkningar. Men just det som att de inte är granskade av en oberoende part, så är det ju ingen garant för konsumenten av att det här kommer hålla i sig, och speciellt inte över tid. Enligt Konsumentverket så är ett miljömärkning också ett miljöpåstående. Så när du använder miljömärkningarna så gäller det ju liksom att de uppfyller kraven inte bara för miljömärkningen i sig, utan också för miljöpåståendet då. Och då gäller det ju även företags egna, men också de här oberoende märkningarna. Och då gäller det att märkningen ska vara den här tydlig och entydlig för konsumenten. Och om den inte är det, så måste den preciseras. Och preciseringen måste ju då presenteras tydligt och offentligt. Gärna nära. Det finns ju flera olika miljömärkningar. Enligt Konsumentverket så är det de här tredjepartsmärkningarna som är de mest seriösa. Och det är ju då för att den här tredjeparten består ju då av en miljöcertifieringsorganisation som står mellan producenten och konsumenten. Miljöcertifieringsorganisationen är oberoende och utan vinstintresse och kontrollerar så att produkten lever upp till de här certifieringskraven. Här har vi ju ett gäng bra tredjepartsmärkningar. Och ofta så är de här med strikta krav oftast ganska dyra att ställa om sin hela verksamhet till. Men det finns ju flera andra som inte är lika strikta, som till exempel Rainforest Alliance för livsmedel och Better Cotton Initiatives för mode. Men även om man inte känner att man har råd att ställa om hela sin verksamhet för de här tredjepartsmärkningarna, så kan man ju ändå kika på just deras kriterier och försöka närma sig de kraven, för att du kommer alltid ligga ett steg före. Det är lika bra, för kraven kommer bli strängare och strängare. Exakt. Och
Mät och följ upp då, det handlar om att prata om hur det går. För när vi har satt de här tydliga målen så kan man ju se vad som har hänt hela tiden. Och då kan man prata om hela resan på vägen dit. För det är ju lite som att det man gör, eller det man mäter, det blir ju gjort. Helt enkelt. Och dagarna där vi bara lovar saker och tänker saker framåt, de är ju lite förbi, utan nu krävs ju det mer action. Och konsumenter vill se en tydlig färdplan mot vad man är på väg mot. Och för att komma igång med såna här målsättningar så kan man jobba med den här smartmodellen till exempel. Och det handlar om att bryta ner sin stora utmaning i specifika små utmaningar där man kan ha mätbara mål. Se till att förankra det i verksamheten och att det är en realistisk satsning och tidsättare. Då blir det en smart plan som kommer bli genomförd. Vårt sista tips är att läsa på. Hållbarhetskommunikation är i ständig förändring, så det är bra att hålla sig nyfiken och på tårna. En påläst kommunikatör är ju inte rädd för att kommunicera och kan ju därför kommunicera mycket mer avslappnat. Och det handlar ju dels om att vara påläst om sin egen produkt, men också om branschen och om hållbarhet och svängningar i stort. Och antingen så finns ju det här underlaget på plats inom ditt företag till dig som ska kommunicera och även om ditt varumärkes påverkan. Men det kan ju också vara så att just din arbetsplats och ditt varumärke behöver göra lite mer jobb. Och ska vi alla vara med på den här omställningen och få till någonting ordentligt, så kanske vi måste kavla upp armarna. Och det kan ju också vara en återkoppling som man kan ge till sin ledning. Och det händer väldigt mycket inom hållbarhet just nu. Det går ju snabbt, ord och insatser, allting förändras och kraven höjs hela tiden. Så det gäller ju att hänga med. Så vi tänkte att vi lämnar er med ett boktips här. Det är Exponentiell klimatomställning av Rebecca Karlsson. Och det är en av de bästa böckerna som vi har läst under 2021. Den har kallats för näringslivets klimatbok och är en guide för alla företagsledare, entreprenörer, chefer, medarbetare, konsulter. Den är för alla som är intresserade av hållbar omställning och hållbart företagande helt enkelt. Exakt. Och som avslutning tänkte vi bara, vi drar igenom alla tipsen då på en sida. Då är det ju det här första med att glöm inte att ha koll. Var gör vi störst påverkan i livscykeln? Få koll på det här. Det handlar om att göra någonting. Göra det innan ni pratar om det. Det handlar om att balansera så att ni inte hamnar i greenwash. Och ha koll lite på vad lagen säger. Och inte glömma det interna perspektivet. Ha koll på hur det ser ut, att det ser ut som det andra ni jobbar med. Ha bra målsättningar, spänn bågen, våga. Och att inte hitta på egna märkningar. Mäta och följa upp och prata om resan. Och bara fortsätt vara nyfiken helt enkelt och läs på. Så ja, det var det vi hade. Tack så mycket. Tack så mycket.